AIK-följt dåligt. Offside. Ja, mina damer och herrar, och där har vi kvällens publiksiffra. 8267 personer. Hjärtligt är tacksamma för att ni kommer hit till Globen ikväll. Och ni är naturligtvis hjärtligt välkomna tillbaka nästa hemmamatch. Då snackar vi onsdag om en vecka, 8 april klockan 19.00. AIK tar emot Troja Ljungby här i Globen. AIKs cheerleaders guldvipporna i skor från Reebok. Linköping kvitterar till ett lika. Målskytt nummer 27 Andreas Kryd, assisterad av nummer 8 Jesper Andersson. Tiden för målet 10.56.